Start the ride. Oh, where am I? Nej, det där går inte. Jag hoppas ni räddar mig. Ni är inte i solklassen. Du hinner, du hinner. Nå! Ja, jag har bara 4 skott kvar. Upp jag. Någon flåsar upp, den som har mest. Ja, men jag har redan lett då. Flåsar upp. Ja, men T-kort 5 istället. Hä? Kom här, du ska låsa upp kort 5 istället. Ja, du har mest poäng. Det är så det fungerar. Här. Är det en till sen? Ja. Ja. Åh, du är igen. Lås upp. Här. Här. jag får box först. Nej, Ge mig! Nej, det är My weapon is hungry. Bombe. Då åker vi. Åker med lärarna nu. Hej då, Vänta. Nej. Alla ska med. Alla ska med. Onkus till jaggen! Till jaggen! Spring. Jag gillar Sverige, det känns som vilket... Nej! Nej, jag dör också! Spring Viktor! På andra hållet, Viktor! Andra hållet. Fortsätt, spring bara iväg. Spring iväg bara. Det kommer så äckligt många zombies här. Usch, du har precis att jag har mellan här. Nej, oh! Ah, vad händer? Inte nu! Men... Det är ditt fel, James! Kom och rädda mig! Du bara... Men så försiktig. Jag hoppar på dig. Vad hände? Vad hände? Jag hoppar på dig. Jag har min första jag. Jag har ett skott på min första jag. Det är första jag. Noll pengar. Åh, sniper! Bästa! Är det det första jag, snipern? Ja. Är det första jag? Ja. Nej. Ta på. Vadå noll? Åh, min första kill. Åh. Grym det. Men du, Viktor, du tog ju mina kills första rundan. Ja. Han stod och sköt alla mina zombies här. Skjuten! Nej, jag dör. Ja! RPK, talan. Men jag dog! Kan du komma och rädda mig? Kom igen, alla rädda. Alla ska man. Ja, det går inte. Kom igen nu. Det kommer så många. Är du vid knappen eller? Ja. Men du hade en aning om hur många det är här. Ja, det är jävligt. Var det Raiden eller? Jag dog. Nej, men rädda oss som är här nu. Vi kommer dö annars. Skit i mig. Ja, tyvärr alltså. Max ammo. Ja, bra. Nej, jag dog för att jag tog max ammo. Rädda mig så kör jag dig. Nej, vad händer? Alltså, vad krypjärn. Ja. Nej, nu måste tillbaka. Jag är i stage. Nej! Jag har ju som en rädda Jonas. Hinner han det? Jag har ingen jagg så jag dör direkt. Nu är det kört för oss. Rädda fort du. Rädda fort där. Har du? Nej! Varför sköt du inte? Men igen! Samma visa igen. James dör där uppe. Måste springa ensam och dö. James! Jag fixar backup punchen. Ja. Inte zombien. Hopp. Men ni får hoppa samtidigt. Så. 1, 2, 3. Nej, det är...
Inte dras upp. Ska jag inte dras upp? Men jo, men vi kommer inte klara det. Gnissar in i hissen. Sluta mig! Vad gör ni? Nej! Jag kan inte göra något annat. Nu fick jag down bara för er, nu fick jag en down. Ja men du kommer dö helt. Men lever någon då? Kolla mina. In i hissen, in i hissen. Kom till hissen, sådär där. Nej men ut. Ja,